Hejan, jag tänkte bara redovisa dagens post. Här är ett litet kuvert med KitKat. Ja, intressant. Om jag ska äta den överhuvudtaget. Jag tackar, det är choklad och det är som sagt vad det enda jag äter. Så. Sen har det kommit ett litet... Som det står, grattis på födelsedagen. Jag hoppas du blir Lord Maitreya. Tack så mycket. Även om jag inte fyller år idag så är det lite i förskott. Sen har det kommit ett ifrån Försäkringskassan som skulle kunna vara seriöst. Ifrån en Fatime Elesi. Din ansökan om att skjuta upp betalning. Du får det här brevet därför att du har ansökt om att skjuta upp att betala, det du ska betala för att du har barn som får underhållsstöd. Försäkringskassan behöver fler uppgifter för att kunna ta ställning till din ansökan. Det som saknas är en handling som visar hur du försörjer dig, exempelvis försörjningsstöd. Om du inte lämnar den uppgiften senast den 23 april 2018 kommer Försäkringskassan att besluta utifrån de uppgifter som finns nu. Det kan innebära att din ansökan om att skjuta upp betalning kommer att avslås. Jag har nu ringt till Fatime Elesi på det här 010-numret och spelat in ett meddelande som ungefär är som följande, att jag inte har ett arbete och heller ingen a-kassa eller försörjningsstöd, socialbidrag eller någonting, utan gjort upp med min mamma och hjälper henne helt enkelt, och hon vill inte komma på ett ålderdomshem. Och det är vad jag har gett för förklaring, att jag har en idé om att vi ska kunna bygga upp ett annat system. Så får vi se om Fatima ringer mig och så. Om jag nu inte, om det nu är på riktigt här, så kan jag ju inte betala eftersom jag inte har några kontanter. Jag har också fått en räkning på 747 kronor tror jag från Tele2 som jag inte kan betala. Och jag har fått ifrån Svenska Handelsbanken att jag måste, att mitt konto är övertrasserat och de kommer dra in kortet om jag inte betalar. Det är spärrat. Men som sagt, jag är ju inte ens bestämmer i det här, utan jag bara talar om vad som händer. Ni får ha en fortsatt trevlig dag. Jag tror att jag ska ta en liten